5, 4, 3, 2, 1, kör, start, vänster 3 plus 300, vänster 4 plus 100, så vänster 4 plus 100 här, och höger 4, 150. Höger 5, 60. Krön till höger 3 plus. Krön till höger 3 plus. Höger 3 i vägskäl. Dike ytter. Vänster 3, hinder inne. 100. Krön, sen, höger 3, sten inne. Krön och sen, höger 3, sten inne. 40, höger 3 plus. 50, vänster 3, 40. Höger 3 plus över krön 180. Repetera. Höger 3 plus över krön 180. Höger 5 över krön. 40, sen, vänster 3 plus. 50. Vänster 4 till höger 3. Höger 3 över krön, sten inner. Vänster 2 halvlång 250. Vänster 2 halvång 250. Så har vi vänster 6 30. Och pass upp höger 4 minus i krön och 10 till H0 vänster i vägskäl. Här är bra. Vänster 2 150. Höger 2 sten inner. Till krön vänster 6. Höger 2 sten inner till krön vänster 6. 150 och vänster 4. Vänster 4 till höger 5 över krön som nyper 3 plus. 50, lyft 150. Och lyft 80 till höger 4 lång. Höger 4 halvlång här 50. Vänster 5, halvlång, nyper 4, halvlång. Nyper 4, halvlång och 120. Till höger 3 plus 40. Höger 3 plus 40. Till vänster 4 över krön, sten inner. Tvär honom höger i vägskäl. 80, tvär honom höger i vägskäl. 150. Till vänster 2. 150. Vänster 2 i vägskäl, 60. Vänster 3 plus, 300. Passa upp nu, osynlig höger 2 här. 300, så passa upp osynlig höger 2 minus 100. Så vi höger 2 minus här. Så, vänster 3, 30. Krön, 250. Krön 250, krön 40 och krön 40 igen. Krön 40 och krön 40 igen. Och sen höger 5 över litet krön 200. Litet krön 120. Litet krön 120 här. Och sen krön 120 och sen höger 2 i vägskäl. Hinder inner. 80. Vänster 4 minus halvlång 50. Vänster 4 minus halvlång 50. Vänster 6 förbi vägskäl 150. Vänster 5 100. Vänster 5 100 här. Ja, till vänster 4 100. Och höger 4 40 till vänster 5 50. Höger 4 till vänster 5 50. 50, höger 4 minus 60, till vänster 3 över krön, hinder hinder. Vänster 3 över krön är framme, hinder hinder. 40, krön 150. Höger 4 halvlång, krön 50. Krön 50, krön 30 och pass upp vänster 3 minus lucka, smalt exit 200. Just det, det var här, ja. Japp.
normalt exit. 200, höger 3, krön 80. Höger 3, krön 80. Pass upp, vänster 4. Lång, nyper 3 i höger 2. Så vänster 4, den vid krön. Nyper 3, höger 2. Så runt huset här. Höger 2, 120. Höger 4, 40. Höger 4, 40. Vänster 2 plus, öppnar, halvlång. 30 till höger 2, halvlång. Höger 2, halvlång, lucka, 100. Vänster 3. Vänster 3. Till höger 4 plus. 40. Vänster 5, halvlång, nyper 3. Vänster 4, minus 150. Höger 4 här, och så vänster 4, 150 och mål. 30 och lyft 40 och vänster 5 över krön. Halvlång stopp.